Kom igen, Monica! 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 Fokus hela matchen nu! Tänk, vi får resa med en gång! Kör vi! Det är coolt när man möter sådana storlag som är med sig hela... Vi lägger inte stå kvar där uppe och hoppas att han gör fyra gubbar och droppar i krysset. Snacka och hjälp varandra. Kom igen. Bort. Ta det. Det var bra. Bort. Vad beror du på? Kom igen, Emil! Ska du lägga dryck på? Han springer, han går där. Han springer när han kastar inkast. Här, kommer! Gabbe! Du kommer alldeles för långt nu, Gabbe! Då! Jag har linjen! Jomar, titta nu, vi har sajt. Kom på kanten, Ludvig!
Roman, det jag menar är att han påverkar spelet så att vi slår ut till hörna. Och han kommer från offside. Men han rör aldrig bollen. Spelar ingen roll, han påverkar spelet så pass mycket så att vi slår den till hörna. Knapp ner, ni är här! Kom igen, vad lyckas! Det är bra, men lyckas! Fortsätt där! Bra, kom här, kom här! Vad är det bakom? Håll den där inne. Försök att hålla den där.
Ja,
Kom igen! Nu måste kolla upp på den löpningen emellan där. Vi kan inte stå på och byta boll. Det är det bästa skillnad, det måste ni ha koll på. Så går det höger. Stanna, killar! Du är igång! Ja, det är som bilen, som är fan...
Glider sig. Bra Gustav! Sätt pressen William, fortsätt! Bryt! Ingen annan som sätter pressen där, så det är bara för dig att fortsätta. Mina då? Go, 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 go!
Snabbt in, snabbt upp! Kom igen! Kom med den! Kom med den! Kom med den! Kom med den! Adra! Sätt in i bakgrundsgabben! Du vän! Möten! Backa hela laget killar, alla backar. Bada och Ludvig i slutet men handduken ändå slut, så det var backa. Jag sitter nu, Ludvig! Skapas en yta bakom. Eller hur? Ska vi ju köra ute med Tranell. Vi ska till att gå in i banan. Då ska Robin komma på utsidan. Så kan han komma den långa över. Då är han du bara... Kom igen nu killar. Gå in och visa nu andra. Kom igen nu Frölunda. Kom igen vi är ute. Jag tar nu. Och vändning, Otto kom ut så fall. Killa, försök. Bra Martin! Bra killa! Bra, Jabbe! Bra! Jimmy! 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 Bra förstå, jättebra förstå. Bra! Ja Frölunda, ni får hålla ihop nu! Jabbe, bra! Ja. Enkelt. Jag spår. Enkelt. Ja, lugna ner, lugna ner. Kom upp i mittplan eller nåt. Ja nu vi. Försök få det tajtare. Ni är snabbare än bort bakom ändå Elia. Bada bakom dig. Oja. Vi väntar. Kom igen Gaffe! Gaffe! Ut Gaffe! Tack du stål! Jag är med! Bra Madda! Jimmy, kolla bakom, kolla bakom! Det är ner! Det är bra Madda, du tar det så! Bra! Ja, det är bra Gustav! Du kan springa för en del! Kom upp för laget! Upp för laget killar, inkast! Edvin, kom in! Det är deras barn! Kom igen, längre in! Kolla! Kom igen, kom igen! Nu! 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 Men du har första läget jättebra, andra läget ska du lägga upp, lägga hem den. Du har allt. Titta på spelarna! Vi är ju bakom spelarna! Kom Leo!
Bra där! Killar, ni är tre på boll! Den som är längst bak kan ju snacka, det är ju lämpligt. Ligger vi nära? Gustav, kom igen nu, nu måste du vakna. Han kommer. Hjälp honom. Hjälp honom. Gustav, gå ut. Kom igen, Maxi. Kom igen. Bra, Maxi. Så ska vi se. Mycket bra, Maxi. Okej, då kommer det göra att ni två kommer in samtidigt nu då. Jag kommer. Ja, jag kommer! Vänta på Leo. Kian! Släpp han till Leo och trean här istället då. Bra Martin! Mycket bra Edwin Persson, bra boll! Och om den går till den andra sidan så går du in centralt, Sökan. Gå in centralt nu, jobba centralt. Mitt, det var stilt! Hela vägen, Sökan. Då är Emma, ja! Släpp bara den där till Gabby, Elmer. Madda! Ja, Madda! Gillar! Bra Madda, Madda, Ludvig och Fred, byte! Madda, byte! Bra Max, jättebra! Härligt Max! Bra inspel också Madda, jättebra! Max, avstånd nu! Om du har 25 på bollen så täcker du honom. Då är det bara Madda, så får du lite press på. Passa honom bara! Ludvig Sjöberg, stick lite diagonalt sen! Jo, då får du passningen av Edvin mitten istället. Vi har ursäkt Elias, kolla hur ditt med honom. Gabbe, sitt du. Det spelar ni fotboll här. Men det är lite längre bort bara. Det är inte farligt. Patrik, eller någon kyla, jag har glömt våra sjukvårdsväskor. Skyll gärna på mig bara. Jag skyller på Ronny, det är Ronny som har glömt sjukvårdsväskor. Han är gangstare. Lyfta på bort Jimmy istället, det är svårt att skjuta där klart. Jag stannar på honom eller? Nej, det kan inte lyfta. Nu kan det gå, då går det.
Nu hoppas jag träder inte. Bra Martin! Gabbe, följ med, följ med, följ med! Du måste lägga... Killar, ni blir jättelånga i laget! Bra, lyft laget också, killar! Jimmy! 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 Vi! Amen! Gör ditt jobb! Ja! Det är bra fel! Det är underbar passning, Matti! Ja! Jag tänkte... Bra, Mönnike! Vänta. Det är kallt. Kom in nu, vi måste våga. Måste våga, vill jag ha gång. Föken, han är här. Kom in i mitten, om den går till vänster kommer du in i mitten, Föken. Nu går du in i mitten. Ja, Emil! Gabbe, kom fram då, Gabbe. Gabbe, du måste fylla på. Våga skjuta till. In framför mål. In med, framför mål, Sham. In på mål, Sham. Skjut på. Du fyller inte på. Sham. Öppen laget. Öppen laget. Jimmy. Gabbe, vänta. Vänta, in med Gabbe. Det är underbart, det är Mölnlycke! Ja, Ludvig! Bra! Mycket bra, Mölnlycke! Bra, Mölnlycke! Du spelar fantastiskt bra också! Hela vägen, spela ner den! En bara! En går på, den andra markerar! Kom ner, Kian, ner! Tappar ut nästa gång, William, så går du passningen ner. 10 meter, 10 meter, 10 meter! Ja, sätt pressen. Adda, fyll på. Kom och visa då, vill jag ha. Visar han så går du över, William. Kom in. Kör! Spela! Gryn! Kolla Elmer! Ta vi hem jobb också! Ja, det är grymt med Lucke! Vänta! Bra Lucke! Ludvig! Bra Martin! Bra Elias! Martin! Ta jobbet igen! Nu kastar du kan, byter vi! Gustav, snabbt in! Spring! Snabbt du kastat!
jättebra kast. Grymt kast. Härligt att se dig. Bor. Nej, Levin! Ja! Ja! Lycka, bra men lycka! Kom igen, det är killar! Positiv! Bra men lycka! Bra killar. Kom igen nu killar! Vad är det som händer? Och där! Bra! Bra Madda! Tacka Edvin Persson nästa gång så får du den och så går du rakt från mål bara! Elias! Det är bra Ludvig! Bra Madda! Ja, är det fortfarande längre? Ja!
Ja, det är Gustav. Bra, Gustav. Bra. Bra, Martin. Det är grymt killar. Bra. Kom på bakre nu, Rosa. Kom bakre på hörnan, Rosa. Rör oss här nu, killar, på hörnan. Men du kan göra lite test nu! Gör din goa grej när du går in i banan med din högersträcka. Gustav, var inte för långt in nu. Tänk dig bak, de är... Igen! Bra! Elik, kom ner, kom ner! Bra! Jobbe! Jobbe! Mot upp! Bra! Bra! Nu går det! Ja, det är bra, Gustav! Bra, Gustav! Sven! Du är ryggen, Martin. Det är helt rätt. Kom igen. Bra, Martin! Ja, det är grymt, Lilla! Bra, Martin! Jättebra! Såg ni vad Martin är bra där? Vad är det för något? Ta ändå längre bak och så kommer du fram sen, Ludvig. Med bollen. Fick jag med sig. Nej. Riktigt! Bra, Stefana! Ja, vad synd! Ge upp det stödet! Bra, Elia! Det passar till en... Det är lugnt. Ulrike, du spelade jättefint, fortsätt! Hur stopp? Vem är Madda? Sätt pressen! Den går! Hela vägen! Hjälp, Elias! Elias! Härligt! Jabbe och Elmer, mycket bättre. Fortsätt så, försök hitta varandra där inne. Ja. Nu! Vi står bort! Kom med! Kom med! Stick för en gång upp, killar! Vi gör inga byten förrän i halvlek. Det är 2 minuter kvar, så kommer ni sen. Aldrig.
Ja, Gustav! Bra, Elias! Vi tänker inte! Vi tänker inte! Vi tänker inte! Bra, Madda! Ni är helt rätt på ryggen! Ute! Men börsar! Varsin! Kommer in som Gustav går ut som högerback och kommer in som högerback. Kom igen nu grabbar! Kom igen killar! Killar! Kom igen nyckeln! Kom igen nyckeln! Det kan bli så att du får gå ner sen som ytterback när jag gör nästa byte. Är det okej? Dragande två jag! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Här inne måste bakom dig också, Ludvig, så att du vet det. Ja, det tar Gustav nu. Backa, den kommer långt. Då ska Madda, tätt pressa. Bra där, Ludvig. Bra Gustav! Bra Gustav! En till Gustav. Ja, okej. Okay. Upp med den killar! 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 Upp med Kom med en till. Vi måste bli så två en halv vinkel. Sen direkt då. Igen. Så ja. Så ja. Så var det mål? De ska vi alltid se när vi lyckas. Han är där. Böken som lyssnar på mig. Domar. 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 Fall. Du är först på boll, grabbar. Robin, ta yta! Ta yta! Du är helt väl. Bra. Då flaxar sig direkt runt. Sola gillar på den där. Han är på den här sidan. Vi kommer in. Inte så långt. Du behöver inte. Du vill gå. Du springer hela tiden. Inte bara du. Du vill komma och komma. Du har inte bara jobb. Så får du ligga press och kämpa och gör försvar. Lägg dig. Du ska resa tillbaka och visa att du kan klara den här. Hela tiden måste du springa och kämpa. Men du redan står yta. Då har du den ryggen. Då har du backen i ryggen också samtidigt. Det blir två moment. Vi har en situation här. Det är slutet. När vi egentligen är först på bollen, men vi går in så här, det är tre stycken nästan i rad. Man får jobba själv med tre gröna, och till slut så vinner man bollen. Och en jävla inte han lyckas, för att vi går så här. Gå in så här! Det är inte många andra delar ni har, som har bollen. Sen inkast killar på kanterna. Nu kastar vi fan inte in dem i bollen. Om ytterbacken kastar, ställer vi Oksson och byter upp. Eller vem nu är, om nu är Bashir eller Ramel i det här fallet. Gå upp, tryck ifrån en bit, ni vet hur långt han kommer ungefär. Ta ett meter till. Spring emot. Kasta på huvudet, skarva, sen kommer han in i mitt fält där en anfallare in på ytan bort. Då får vi inte kontringar bort. Det friläge för din tidask, är du drövligt killar? Kasta den till kanten, bara nu. Vadå? Ja!
ställning. Gå! Ah, sorry! Nu tar du honom, Robin, helt ut. Vill jag? Håller du igen? Första läget här, kom inte bakifrån här. In på mål, killar. Håna, Lea. Upp! Mycket, mycket bra, Madda! Maxi, nu är du topp. Nu ställer du där uppe. Vad gör du med på kontringarna, Maxi? Kom, Maxi! Kom igen, Maxi! Pussar upp in! Du köpte Leo! Nu! Jag vill! Jag vill!
Det är mitt och Sandy, det är bollen första där. Killar, försök att hålla offside nu, killar! Det var ingen utav det. Lägg dig ner med bollen. Det går! Riktigt med snyggt. Bra! Är det lite högre upp, så får du med dig din gubbe, så får Lukas lite tid där nere sen när man får bollen. Mellan! Kom igen, Maxi! Det var i mitten, kör han!
Bra, Maxi! Bra i nu. Bra läs. Tramell, det är du där. Nu går det kär. Gå så. Ta in den. Fina svar, Rickard. De öppnar dig. Kör det igen, kör det igen. Bra! Det är ful, Elias. Bra, Elias. Bra, Lukas. Gustav, kom igen, Gustav. Understöd. Igen, understöd, Elin. Lika bra om han går på att springa ner och ställer det bakom så att vi får understödet om han gör det. Ja, du hoppar nog mot sig. Där, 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 där. Helt rätt.
Kom igen, kom igen, killar! Kom igen! Så nu rinner du ut. Kom igen, Amanda! Amanda! Nej, Emma! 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 Kom igen! Ludvig! Härligt! Ludvig! Kommer du för tidigt spela med här? Vi byter spelare bara. Det är tredje gången vi gör det. Du får inte slappa dig. Kolla mellan Sam och Bashir. Men vad med Sam då? Mara Ludvig, nu kör vi snabbt nu. Hej killar, kom igen! Hej killar! Ni måste vara med killar! Gustav, Martin och Gustav, ni byter då. Kom igen, så jobbar du stenhårt där inne mot Gustav. Ja, snabbt nu. Högt tempo. Och så gå framåt då. Kom igen. Bra, ta den så tar den. Det är du, bra läst den va! Och släpp den då! Bra Lukas! Bra Lukas! Bra killar, kom igen nu! Gustav Johansson, mittfältare hela vägen här. Okej? Okay. Får springa! Annars så är det ingen redo att spela där inne. Ja. Ja, det är det. Kom igen! Kom igen nu Lucke, upp nu snabbt! Kom igen! Sitt, sitt, sitt! Bra! Sitt! Bra Sjöberg! Bra Lucke! Bra Ludvig och Ludvig! Kom igen! Nu gör vi sen, det går 5 minuter. Nu gör vi sen. Bra Gustav, spela! Kom igen, jag är ton då. Kom, kolla! Jag tänker att du byter med Max och blir vänsterback. Är det bra? Det funkar inte det, William. Snabbt också var det killar! Det är väldigt bra. Kom igen, aj. Kom igen, kom igen. Det är inte det. Nej, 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 Ja. Vi vill. Ja. Ja, det gör det så. Kolla! Det finns spegeln här. Vi ses. Herre. Jo. Kör. Men nu var Leo. Bra med Micke. Leo, jag gick in i den listan. Vi är 100% in i den listan. Men Leo är med. Leo är med. Bra Sjöberga! Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen!
Emma, försök att vara tre tillslag, slå den på luta och sen följer du med. Bra William! Det är bra William! Oh. Kom igen! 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 Det är det.
små enkla saker man kan göra om du vill hålla på. Det är att vi trycker upp och vi inte backar hit upp. Kan du gå dit annars? Ligg kvar. Annars ligg kvar.